5-cylindrig Volvo rallybil, kan det bli häftigare än så? Volvo S40, alltså det är ju riktigt häftigt med 5-cylindrigt och rally är ju också häftigt. Det är en riktigt skön sång i den här motorn. Det är ju en standardklass som den här går i. Peter Dahl kör och i år tror jag att Emma, dottern, ska vara kartläsare också. Riktigt häftigt är det. Det här ljudet är liksom, det är en riktigt härlig sång. Sjöberg Motorsport har varit och gjort i ordning motorn invändigt. De har gjort ett riktigt bra jobb. Det märker vi när vi håller på att kalibrera. Så vi har tittat lite närmare på programvaran. Det är ju inte så mycket man kan göra på en sugmotor. Det finns ju inte så många variabler. Utan det är ju tändningen och maxvarvtal och bränsle och sådär som man kan titta på. Vi har höjt tändningen någon grad. Det ökade effekten lite grann. Original så är det ju 140 hästkrafter i en sån här bil. Och det är ju kanske inte sådär jättekul att köra med. 140 hästkrafter i motorn. Nu är det mer än 170 hästkrafter på naven. Vi mäter ju på naven, vi mäter inte på däcken. Så mer än 170 hästkrafter på naven. Och det kommer till att göra skillnad, det kan jag garantera. Vi har även höjt varvtalet. Vi kan kolla här på grafen. Här har vi höjningen då. Så att några graders extra tändning, det gjorde att det hoppade upp lite grann där då. Och man har det med sig under det varvtalsområde som man använder då. Och så har vi förlängt det då. Normalt sett så går den här bara till typ 6250 och vi har höjt det till 7250 så den ska räcka till lite längre. Och likadant när man växlar, så det är ju rätt så långa steg i en sån här. Den är en 5-växlad låda, men det är alldeles för långa steg. Så man vill ju liksom inte ramla ner för långt i varvtalsområdet då, utan man får dra den förbi den här toppen. Det känns jättekonstigt när man gör det, men man har igen det när man skickar in nästa växel då. Så det är det som är liksom skiljer en riktig tävlingsmotor från en standardmotor. Men nu kommer den till att få sjunga ut riktigt i skogen. Det ska bli riktigt härligt att höra den. Vi har ju bara hört den här i bromsbänken och det är riktigt härligt alltså. De här, om vi tittar på motorrummet så här så det är ju guld i motorrummet. Och det är inte bara för att psyka motståndarna riktigt, för det gör det ju naturligtvis. Det här guld har ju den här guldtejpen har en kraftigt reflekterande effekt. Så den reflekterar värme. Ni kan kolla, den finns även i vår webbshop där. Om ni går in på under Funk. Så de har väldigt tuffa just material mot värme. För att isolera bort värme på olika sätt. Riktigt häftigt. Vi ska ta och titta lite grann där bak också. För att katalysatorn är bakflyttad. På en sån här bil så får man ju inte göra så mycket. Utan man måste liksom hålla till godo med de förändringar man får lov att göra. Man får ändra om lite grann med luftfiltret, förbättra dragningen där. Och man får förändra avgassystemet. Och på en sån här bil
så sitter ju normalt sett katalysatorn längst framme vid primärrören. Det ser faktiskt rätt så häftigt ut på de här bilarna för det är ihopdraget och rätt så schysst längd på primärrören på grenröret. Så det ser väldigt bra ut. Men original så sitter där ju liksom en katalysator mitt i, ja precis där man skulle vilja ha sekundärröret till och få till pulserna då. Så där kan man förändra lite och det har Peter fixat. Så avgassystemet ser riktigt bra ut där längst framme då. Så de 5 rören går ihop till en schysst kollektor. Och sen har man ju då ett temperatur på avgaserna runt 600 till 700 grader. Och då vill man ju inte ha katalysatorn till att sitta längst fram. För där är ju avgaserna som störst. Så katalysatorn är tillbakaflyttad. Man kan säga att avgaserna, det sjunker temperaturen med ungefär 100 grader per meter. Det är bara en uppskattning sådär, som brukar stämma väldigt bra. Och då förstår man att ett par meter längre bort så får man ju betydligt mycket mindre avgaser. Och man kan ha en mindre katalysator och katalysatorn har mindre negativ inverkan på flödet. Så den här bilen är optimerad så mycket man kan göra. Så det ska bli riktigt kul att höra den i skogarna. Vi ska kolla på vingen också. Den är häftig. Det här är ju en framhjulsdriven bil och motorn och växellådan ligger fram. Mycket vikt där fram. Vilket gör att den blir lätt där bak. Så då behöver man en rejäl vinge så att man bibehåller greppet bak. Och här har Emma Dahl har kaddat nya endplates till vingen. Så att det ska passa riktigt bra och räknat på marktrycket. Så det är riktigt tufft. Mer tjejer i motorsporten. Och kan de kadda så är det ju helt grymt. Så den här, det tror jag kommer att göra susen ute på vägen. En annan grej som gör susen är ju katalysatorn. Så här sitter den. Den sitter ju längst bak. Och här har vi sladden som är till lambdasonden. Så vi har mätt lambdavärdet längst bak på denna bilen. Fanns inget uttag där fram, men det går lika bra att mäta där bak så länge det är tätt system. Så det här blir bra. Så vi kollar insidan också. Detta är en standardklass och då så ska man köra med standardbilar. Men tittar man här på insidan så är den ju långt ifrån standard om man säger så. Ratten är ju löstagbar. Det är det ju normalt inte på de här bilarna annars. Handbromsen är hydraulisk. Så man kan bromsa bakhjulen inför en kurva. Justerbar bromsverkan så man kan dosera fram och bak. Så här bromsar man nog flödet till bakbromsarna. Säkerhetsbrytare. Tändning. Intercom. Bur. Åka fortstolar. Alltså det är riktigt häftigt det här alltså. Och sången i den här motorn, det är ju, man skulle vilja börja köra rally, alltså den saken är ju klar. En riktigt häftigt är det. Så detta är ju rallybilen som ni ska hålla utkik efter i rallyskogarna nu i sommar. Och då kommer det förhoppningsvis till vara Emma som sitter i passagerarstolen, håller i kartan och Peter som kör. Sjöberg gjorde ju motorn, alltihopa det mekaniska, riktigt bra arbete. Han verkar inte ha känsla för detaljer så han ska ha all cred för det. Håll utkik efter den här bilen
så ses vi kanske ute i rallyskogarna. Och vill ni se mer sådana här projekt när vi håller på och optimerar specialbilar, så kommentera gärna det och skriv en rad och prenumerera. Och till dess, ha det så gott!